Ska vi dra det, Joel? Jag ska bara säga hej då till Viktor. Du, jag tänkte dra nu så att, ja, vi ses imorgon. Okej, ja, just. Alla tu cuerpo alegría Macarena. Det är två! Alltså du har ett fantastiskt ass. Hej! Bananer i pyjamas. Tur att jag har installationsdelen här så jag kan reboota honom. Nej, du lägger på. Nej, du lägger på. Nej, men lägg på. Nej, först. Du lägger på. Nej, jag tänker. Du. Nej. Ja, men vi ses. Ja, kör. Tja. Men då drar vi då. Jävla bra, kom igen. Kom igen, Samir. Jävla bra låt.